Så, då ska jag och Erin vandra till operahuset. För det är ett måste att besöka det innan man åker till Bali. Så ni får hänga med. Uppdatera snart. Ska ta 40 minuter kan jag tillägga också om jag inte sa det. Nu är vi in the park, eller vad heter den? Ja. Jag kommer inte ihåg. Där borta, nu fick vi det inte på filmen, där borta hade de en danslektion utomhus. Mm. Lite, vad var det? Det var typ bugg tror jag. Typ bugg. Jättemysigt. Lite äldre personer då. Mm. Och sen såg vi även några som spelade fotboll längre bort, så det är väldigt mysigt här. Kan du filma framåt lite? Mm. Där ser man Westfield också. Yeah. Eller den heter ju inte så, det är väl Tower, right? Mm. Nej, vad hette den? Den hette Westfield. Men det var väl inte den? Jo, det är Tower Eye. Alltså det står Westfield på, för det är väldigt känd shoppingcenter. Så här stort är det. Jättevackert. Oj, hör ni fåglarna? Ja. Jag vet inte om man hörde det på filmen. Ja. Där är en sån här ibis. Ibis. De är faktiskt väldigt vanliga här i Australien. De är lite överallt. Mycket cool. Ja, uppdatering från parken är att några gifter sig där borta. Det här är ju helt otroligt. Alltså vad händer? Vad är detta för park? Vad är detta för jävla park? Jag skojar. En fågel. Mycket fin. Och här har vi vattenfallet, eller vad kallas det? Inte vattenfallet. Fontän. Nu regnar det igen, tyvärr. Hallå, annars så går vi bara efter dem där. Så ser vi. Här har vi cykelutflykt också. De åker runt i hela Sydney typ och får lära sig lite om historien och sådär. Ja, så vi känner att vi kan förfölja dem även om vi inte betalat. Så ser vi vad de kollar på. Nu är vi snart framme. Wow. Faktiskt väldigt. Ska du skicka till morsan och farsan i Linköping? Ja, nu ska vi se vad jag gör. Där ser man Harbour Bridge också. Gud, så fint. Vi får gå dit bort. Jag ska bara skicka video. Här uppe är det här. Parisdjuret är det. Det är det där, kolla, dit måste vi till handen, huvudet. Där, Thomas. Eller vem är det? Tåget till Thomas, eller vem är det? Det är det ju. Ja. Det måste vi ju. Vi måste gå på Tivoli. Så. Vad hette sån här då? Gasspis. Gasol. Vi har en gasolspis nu i vår nya lägenhet. Så nu ska vi se om det här går bra eller om vi dör. Vi köpte det här för Per Moberg tipsade oss. Exakt. Per Moberg tycker att det är väldigt, väldigt bra sån här spis. För då blir maten mycket godare. Den blir godare. Precis. Mm. Så, nu har jag gjort en litet stativ. Nej, vi skulle till shoppingcentret här, det största i Sydney, typ Westfield heter det. Så råkade vi gå förbi av slumpen, en butik som hade massa roliga grejer. Och vi såg att det såg rea typ och så här, att det var jättebilligt. Och då var det faktiskt såna här. Det är ju såna Victoria's Secret, fast det är fake och heter Dear Body. Men vi luktar på dem och de luktar exakt likadant. Så jag köpte coconut, passion. Vänta, jag måste stänga av musiken, tror jag. Så, nu har jag stängt av musiken. Och sen tog jag en sån, Mango Temptation och en Aqua Quiz. Och håll i er. Alla de här tre fick jag för 30 svenska kronor. Helt galet bra. När de luktar exakt samma som Victoria's Secret. Sen vet jag inte om de håller lika bra så, men annars. Och sen köpte jag en lotion som också är Victoria's Secret fast fake då.
Nature Spell. Och den kostar 30 spänn. Riktigt kap. Jag är väldigt nöjd eftersom vi inte hade med oss sådana här produkter på resan. Parfymer och sånt där. Så var det perfekt att vi hittade en sån butik. Ni vet, DIY är ju väldigt populärt nu för tiden när man ska vara, inte ekonomisk, när man ska vara miljövänlig. Mm. Och sådana här tofsar som man hade överallt på till exempel örhängen börjar bli lite omodernt. Mm. Så då kom Elin på den geniala idén att man kan klippa bort tofsarna. Kan du visa den andra? Ja, så här alltså, det blev det då. Jag kan ta den. Ja. Alltså det blev ändå fett snyggt. Så jag har faktiskt precis likadana här länge. Så jag kommer typ härma. För jag vet att jag använder aldrig dem bara för det sitter tofsar på. Så där har ni ett tips. Jag har väl inte vloggat så jättebra. Men igår var vi i alla fall ute. Och det blev en väldigt lång kväll. Lång natt. Så idag har vi sovit ganska mycket. Vi vaknar först vid 1. Och som ni hör så är jag inte helt frisk. Det var värre igår dock, för man hörde inte ens vad jag sa, för att jag pratade så, jag var så hes, jag hade nästan tappat rösten. I alla fall, så idag har vi inte gjort så mycket mer än att jag och Elin gick och kollade lite affärer nu senare på kvällen, för det är ju öppet ganska sent här. Även fast det är lördag så stänger det vid 8. Så jag fick med mig lite grejer först, bara för några. Sa jag att jag och Elin ska gå och bubbla sen, det är därför jag har på mig baddräkt. Vi har tydligen en bubbelpool här i denna lägenheten. Måste göra en liten house tour imorgon också. Men det kan jag göra när vi har städat undan hela lägenheten. För det är så kaos här just nu. Så det kommer också. Första var denna då. Vet inte hur bra man ser. På någon väldigt dålig visa. Men det är i alla fall en jumpsuit från H&M. Och jag kände att jag behövde något mer så här svalt. Sen nu när vi kommer till de varmare länderna. Och sen var vi på Topshop, alltså det är det andra eller tredje gången jag handlar på Topshop nu. Så jag har blivit helt kär i den butiken, för det finns väldigt många sådana butiker här i Australien. Så jag köpte denna. Kommer ju vara perfekt när vi är i Thailand och i Bali. Och den var på rea faktiskt. Så den kostar, jag tänkte att den kostade 12 australienska dollar då. Men så sa han i... när jag skulle betala bara, oj det är felmärkt, det här kostar typ 5. Så den kostar alltså 40 svenska kronor. Då gjorde det allt ännu mer värt. Så riktig kap, jag är nöjd. Och sen var vi inne på Priceline. Det är typ en sminkbutik med allt. Och skönhetsprodukter, typ lotion och sånt där. Och smink då. Så köpte jag torrshampoo. Det är faktiskt dyrare än i Sverige här. Eller det kostar typ som de vanliga i Sverige kostar ju runt typ 80-90. Så det gör de här också. Men i Sverige kan man köpa typ på Rusta och då kostar de ju 30 spänn. Så det är ganska dyrt här, men jag behövde det så jag hade ju ingen val. Och sen köpte jag lite mer fransar, för fransar är mitt liv just nu när jag inte har fransförlängning. Kan jag filma lite tydligare här. Jag ska faktiskt testa några nya. Så vi får hoppas att de är bra. Det här är de jag brukar ha. Om någon skulle vilja veta det. Inte för jag tror det. Men. Och så köpte jag de här också. Så det blir spännande att prova. Men jag filmar nog när vi är och badar. Här, det här är alltså där vi bor. Har vi en sån pool och så gym där då. Men tror ni vi tränar? Nej. Nu har det tydligen tyvärr folk i bubbelpoolen.
känner man sig inte så fräsch. Jag har livets äckligaste hår. Så då är mitt tips, ha en keps och solglasögon så syns ni inte. Idag ska vi i alla fall åka mot Bali. Och så får vi se hur mycket jag filmar, för det är väl inte superkul på en flygplats. Men jag hör av mig så fort jag har något roligt att säga. Nu är vi på flygplatsen och beställt lite mat. Hur gott ser inte detta ut? Oj, doppar jag hela. Hello. And this is the toilet. Det är ju verkligen tur att vi bara bor här en natt. Det var ett ljud där inne.